Gracias.
Så jag säger kort och fast.
Just
like every cowboy. Same. So, be my cowboy. Every rose has its thorn. Nah. I like the problem, nah. Vi har lite mer landspel, så kommer snart musiken. Då stoppar jag för dig. When the DJ loves the game of easy come and easy go. But I wonder, does it feels like this? Sen är det första avtagsvägen till here right now if I'm cool and cage. Let you know. Så nu orkar jag inte mer. Han har fixat bilar och
Det har inte varit det lättaste, för att vi hade sedan en väldigt lång tid tillbaka bokat en vit, fin Cadillac med champagnebar och TV och allting. Och i förrgår så ringde han och sa att bilen hade gått sönder. Och då var det alltså bara till början söka nytt igen. Och det har Peter fixat, tack ska du ha för det. Nej, och Annika, det här är väl det största ögonblicket i ditt liv hittills. Ja, det är det säkert. Men om Gud vill och Peter håller så ska det väl komma ännu högre. Det är också för övriga familjen en speciell dag. Även om det kanske samtidigt känns lite vemodigt. Lite bitter på sätt och vis. Jag har varit till exempel under nästan 19 år gått och intalat mig att jag kan lite mer än dig. Att jag vet lite bättre än dig. Jag har väl ibland hyst vissa tvivel och jag måste väl erkänna att de sista åren så har den där besserwissern fått många hårda för. När du idag dessutom kan visa skriftligt bevis på dina kunskaper så är det väl bara för mig att erkänna att nederlaget är total. Nej, väl, det resultat som du har nått idag, det är i alla fall ett resultat av många års hårt arbete. I 12 år, eller 24 terminer, eller 2400 dagar, eller 16800 timmar om man vill, så har du målmedvetet strävat mot den examen som du har avlagt idag. Till allt detta ska man sen lägga alla de kvällar och helger som har gått åt till förberedelser för prov och för läxläsning och så vidare. Jag skulle uppskatta det till att du har kämpat med skolan i minst 25 000 timmar. Jättehärligt konstigt att vi inte har platt igen. Hade du haft 40 kronor timmar så hade du varit miljonär. Men är du inte miljonär kronor så är du det kanske i kunskap och jag tror det är en förmögenhet som är mycket värdefull än också. Ända sedan allra första skoldagen så har du själv tagit ansvar för din skolgång. De gånger då mor och jag har behövt ingripa, de har varit väldigt få. Det har varken behövt kallt vatten eller en hund med kall nos för att få dig ur sängen på morgnarna. Det är som somliga som säger. Och de gånger då missat bussen, de är rätt hjälpräknade. Jag tycker du har dessutom varvat nöjen och skolgång på ett mycket välbalanserat sätt. Det är ju så att livet består inte enbart av plikter och försakelser. Det har du skött väldigt fint. Som ett litet bevis på vår uppskattning av allt det arbete du har lagt ner så skulle jag vilja lämna över ett litet rött paket med vita snören som Sven-Ingvar sjöng på 60-talet. Visserligen så kostade det kanske lite mer än 1,75, men vi tycker att det är väl värd det. Den här presenten den består av två delar. Och du får den ena delen nu, den andra får du själv in ut. Om jag nu har något litet överläge fortfarande så skulle jag vilja ge dig ett ord på din fortsatta väg. Jag hörde ett ordspråk en gång som jag tyckte var väldigt bra. Och det var så här. Kom alltid ihåg att imorgon, det är den första dagen i resten av mitt liv. Lycka till! Så utbringar vi ett fyrfaldigt leve på Annika. Hurra! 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 Kör Annika? Ja! Du kom precis gittan och lej på sig. Ja, här om paketet som är. Skulle
ska du få själv ha konsekvenserna av det. Nej. Jag sa att detta var en utav delarna, den andra får du själv veta bättre. Om du tänker på att bjuda ut dem ut, det är det. Du Annika, det var en överraskning, va? Du är chockad. Jag har inte fattat det än. Nej, ja. Jag har inte sagt. Jag får vara med.
ball going like that. That's you, that's for me, I know. Ne eivät ole tässä muuta kuin näin ole tässä jutun. Ne eivät ole näin viikko. Ei tässä ole tässä. Faktiskt, ja, peppar, kallar peppar.
Men jag vet vad lag och tog betyder. Det är inte den här igen där ju. Vi kallar jättestudenter. Det var det som var meningen. Vi satt där hemma i den lilla skolbogen. Så vi skulle skriva någonting. Och mamma skriva. Ja, nu har jag skrivit här och det och det. Vad ska jag skriva då? Skriv något på latin, ja. Och det är nästan. Nej, det kan vi inte göra. Det kan vi inte göra. Yeah.